Jul. De viktigaste orden. Om du verkligen vill förstå julen i Sverige räcker det inte att översätta orden. Du måste höra hur de känns, hur de används i vardagen och vilken stämning de bär. I den här videon lär du dig de viktigaste julorden i Sverige, men på ett annat sätt. Jag förklarar varje ord med mycket enkla meningar och berättar en liten historia från verkliga livet. Så kan du ta in orden långsamt och föreställa dig hur julen i Sverige verkligen är. Du hör svenska som är lugn, klar och hämtad från vardagen. Videon hjälper dig att inte bara lära dig svenska, utan också uppleva språket inuti. Jul! Det första ordet är jul. Jul är en viktig högtid i Sverige. Den är i december när det blir mörkt, tidigt och kallt ute. Många har ledigt vid jul eller arbetar mindre. Jul betyder för många tid med familjen och tid för sig själv. Det är en lugn tid. Människor pratar långsammare och stannar oftare hemma. I min lilla historia kommer jag hem en vinterdag. Det är redan kväll, fast klockan inte är sen. Ute är det kallt och tyst. Jag stänger dörren bakom mig och oljudet stannar ute. I lägenheten är det varmt och stilla. Jag tar av min jacka och sätter mig i vardagsrummet. Min familj är där och vi sitter tillsammans. Ingen tittar på mobilen. Vi talar lågt och dricker något varmt. Det finns inget schema och ingen stress. Jag märker att det är jul idag. Dagen känns annorlunda. Allt är långsammare. Jag sitter kvar, lyssnar och njuter av stunden. Så känns julen i Sverige för många människor. Advent. Nästa ord är advent. Advent är tiden före jul. Den börjar några veckor innan och slutar strax före julhelgen. I Sverige är advent en mycket speciell tid. Många människor förbereder sig långsamt för julen. Advent är ingen hektisk tid, utan en lugn tid. Dagarna är korta och det blir tidigt mörkt. Många gör det mysigt hemma. I min lilla historia stiger jag upp på morgonen och ute är det fortfarande mörkt. Jag går ut och luften är kall. I fönstren ser jag ljus och levande ljus. På gatorna hänger stjärnor och små lampor. Människorna går långsammare än vanligt. Ingen springer. Jag hör tysta samtal och steg. På väg till jobbet tänker jag inte på stress, utan på kvällen. Jag vet att när jag kommer hem är det varmt och stilla. Jag känner att det är advent. Den här tiden känns som ett långsamt väntande. Man väntar inte otåligt utan i ro. Så upplever många människor i Sverige advent. Adventskalender. Nästa ord är adventskalender. En adventskalender hör för många i Sverige tätt ihop med advent. En adventskalender har 24 små luckor eller fönster. Varje dag i december öppnar man en lucka. Man börjar 1 december och slutar 24 december. Bakom varje lucka finns en liten överraskning. Ofta är det choklad, ibland en bild eller en liten gåva. Adventskalendern hjälper människor att räkna dagarna fram till jul. Den gör väntan långsammare och vackrare. I min lilla historia står jag på morgonen i köket. Det är fortfarande tidigt och ute är det mörkt. Lägenheten är tyst. Jag går långsamt till adventskalendern som hänger på väggen. Jag söker rätt siffra och öppnar försiktigt den lilla luckan. Där bakom ligger en liten bit choklad. Jag tar ut den och ler. Jag äter chokladen långsamt och tar en klunk kaffe. För ett ögonblick tänker jag inte på jobb eller tider. Jag tänker bara på denna lilla stund. Varje morgon upprepar jag detta. Varje morgon öppnar jag en lucka. Så går advent förbi dag för dag.
Adventskalendern gör tiden fram till jul lugn och överskådlig. Många i Sverige förknippar adventskalendern just med denna känsla av ro och förväntan. Julafton! Nästa ord är julafton. Julafton är kvällen före juldagen. Den är alltid den 24 december. För många i Sverige är julafton den viktigaste stunden på hela julen. Denna kväll samlas familjer och stannar hemma. Många butiker är stängda och gatorna är tomma. Julafton känns annorlunda jämfört med vanliga kvällar. I min lilla historia är det sen eftermiddag. Ute blir det sakta mörkt och himlen är grå. Jag är hemma och allt är förberett. I köket doftar det mat. I vardagsrummet lyser varmt ljus. Jag sätter mig ner och väntar. Tiden går långsamt. Ingen har bråttom. Vi talar tyst och lyssnar. Till slut är det helt stilla. Man hör bara små ljud i huset. Jag vet, nu är det julafton. Denna kväll känns lugn och speciell. Många i Sverige kopplar julafton till just denna känsla av ro, närhet och gemensamt väntande. Julgran. Nästa ord är julgran. Julgranen är en mycket viktig symbol för julen i Sverige. En julgran är ett grönt träd, oftast en gran. Den står under julen i vardagsrummet eller i ett annat stort rum. Många köper julgranen några dagar före jul. Julgranen blir pyntad. Man hänger ljus i granen, hänger kulor i granen och ofta små figurer eller stjärnor. Julgranen står inte bara i rummet, den ändrar stämningen i hela huset. När julgranen är där känns hemmet annorlunda. I min lilla historia bär jag hem julgranen. Ute är det kallt och mina händer är röda av att bära. Jag ställer julgranen i vardagsrummet och tar ett steg tillbaka. Rummet ser plötsligt fylligare ut. Senare på kvällen pyntar vi julgranen tillsammans. Vi hänger ljusen sakta upp. Sedan kommer kulorna. Varje kula har en historia. Vi talar om det och minns. När allt är klart släcker vi lampan i rummet och bara julgranen lyser. Ljuset är mjukt och lugnt. Jag sätter mig i soffan och tittar länge på julgranen. Ingen säger något. Julgranen står bara där och gör rummet tyst. För många i Sverige börjar julen på riktigt först när julgranen står i vardagsrummet och lyser. Presenter. Nästa ord är presenter. Presenter är saker man ger andra för att visa glädje. I Sverige spelar presenter vid jul en stor roll, men de är inte det viktigaste. Presenter ska visa att man tänker på någon. Många köper presenter redan veckor före jul. Andra gör presenter själva. Presenter ligger ofta under julgranen och stannar där till julklappsutdelningen. Alla ser presenterna, men ingen öppnar dem direkt. I min lilla historia sitter jag i vardagsrummet och ser presenterna under granen. De är inslagna i papper och har band. Jag vet för vem varje paket är, men jag säger inget. Jag tar ett paket i handen och känner pappret. Jag lägger det tillbaka och sätter mig ner. Presenterna ligger kvar och väntar. Senare sitter vi alla tillsammans i rummet. Ingen tittar på klockan. Presenterna ligger tyst under julgranen och bara finns där. De gör rummet fylligare, men de gör inget ljud. Jag märker att presenter inte handlar om priset. Det handlar om stunden, om väntan och om att vara tillsammans. Så upplever många i Sverige presenter vid jul. Julklappsutdelning. Nästa ord är julklappsutdelning. Julklappsutdelning är stunden när man öppnar julklapparna på julen. I Sverige sker julklappsutdelningen oftast på julafton.
Julklappsutdelningen är ingen snabb stund. Många familjer gör allt långsamt och stilla. Man sitter tillsammans, ofta i vardagsrummet, och tar god tid. Paketen har legat länge under granen och väntat på denna stund. I min lilla historia sitter vi alla tillsammans i vardagsrummet. Julgranen står i hörnet och lyser. Ljuset i rummet är dämpat och det är mycket tyst. Ingen reser sig. Ingen har bråttom. En efter en får ett paket. Någon läser upp namnet. Sedan tar man paketet i handen. Man öppnar det långsamt och tittar noga. Alla andra tittar på. Man tackar och ler. Sedan kommer nästa paket. Tiden går långsamt, nästan som i slow motion. Jag märker att julklappsutdelning inte bara är att öppna paket. Julklappsutdelning är att sitta tillsammans, vänta och dela stunden. För många i Sverige är julklappsutdelningen den lugnaste och mest känslosamma delen av julen. Julmarknad. Nästa ord är julmarknad. En julmarknad är en speciell marknad på vintern. Den finns i många städer i Sverige, oftast i december. Julmarknaden är utomhus och ofta på ett stort torg. Det finns små stånd av trä. Vid stånden säljer människor mat, dryck och småsaker. Många går på kvällen till julmarknaden. I min lilla historia går jag genom staden efter jobbet. Det är redan mörkt och luften är kall. Jag ser ljus på långt håll. Ju närmare jag kommer, desto varmare känns platsen. På julmarknaden står många människor tillsammans. De talar tyst och skrattar. Jag går långsamt från stånd till stånd. Jag håller en varm dryck i handen och känner värmen. Överallt finns ljus och stilla musik. Jag stannar och ser mig omkring. Ingen har bråttom. Jag står kvar en stund, även om jag inte vill köpa något. Julmarknaden är ingen plats för snabb shopping. Den är en plats för närvaro, väntan och gemenskap. För många i Sverige hör julmarknaden nära ihop med julen, vinter och lugn. Glögg. Nästa ord är glögg. Glögg är en varm dryck som många i Sverige dricker på vintern. Glögg görs av uppvärmt vin och kryddor som kanel och nejlika. Ofta smakar glögg sött och kryddigt. Man dricker inte glögg hemma en vanlig dag, utan mest ute på vintern. Glögg är särskilt känd på julmarknaden. I min lilla historia går jag en kall kväll genom staden. Mina händer är kalla och jag drar halsduken tätare. Jag stannar vid ett stånd där glögg säljs. Ånga stiger ur grytan och luften doftar kryddor. Jag beställer en mugg glögg och håller den med båda händer. Muggen är varm och mina fingrar blir sakta varma igen. Jag tar en liten klunk och känner värmen i kroppen. Runt mig står andra människor med muggar i handen. Ingen dricker fort. Alla står bara där, pratar lite eller ser på ljusen. Jag står kvar en stund till, även om det är kallt. Glöggen gör vinterkvällen lugnare och långsammare. För många i Sverige hör glögg tätt ihop med vintern och julstämningen. Nu känner du till många viktiga ord om julen i Sverige och du har hört hur de används i vardagen. Dessa ord är inte bara språk, de bär känslor, bilder och lugn. När du tänker på orden kan du se situationer, människor, platser och stunder. På det sättet stannar ett språk i huvudet. Ta dig tid och lyssna på orden igen. Tänk på de små historierna och på den stilla stämningen. Då blir svenskan för dig inte snabb och jobbig utan långsam och trygg. Du behöver inte plugga utantill. Låt orden bara verka och ta med dem in i din vardag. Så växer din svenska steg för steg, lugnt som vintern i Sverige.